säger jag själva. Du fixar allt. Ett bord som inte vill stå. En rullator. En vinglig stol eller en trasig dator. Det kanske inte låter mycket för världen, men tro mig. Ett oinkopplat tangentbord kan vara ett outgrundligt tekniskt problem för en tjej. Klassens mullemäck. Jo! Laga mat och städa. Ta hand om barnen och sy de vackraste kläder. Men låter om dig stämmer ändå inte, Josefin. För du har mer än en symaskin. Du har oss. Klassens Real Housewife of Huddinge. Du gör aldrig någon halvdant. Rekord efter rekord. Ja, det är sant. Hickningar och nysningar kommer i mängder. Du slår oss med hästlängder. Klassens rekordsättare i soffan Reinhardt. Jag börjar samtidigt här. Ditt söta utseende lurar många. Med blonda håret, med ögonfransar långa. Men innerst inne är du gangsta. Och det kanske inte är vad man ska göra. Klassens Eminem. Sara. Söt som på, men lite förvirrad lika så. Det vi alla hör verkar det som du inte gör. Om du proppar i öronen har, är det nog dags att de i öronen du tar. Klassens, men det hörde inte jag. Det är Malin. Kommer du med vågig frisyr? Likaså verkar resten av kroppen din. Mjuk och rörlig och jättefin. Klassens mjukglass med extra allt vid Karin. Svärmorsdrömmen upp i dagar. Sjöng vackert och erfager. Trevlig, charmig och vampyr.
har en väldigt fin present. Jonte! Svärmors dröm blir Jonte! Men jag får skriva in med mig Utåt kan du
verkar tyst, men dig, från dig hör man inte ett knyst. Inuti är du glad och sprallig, skämtar som få och är inte mallig. Ett kinderägg är du för mig, men under dessa 4 år har du nog lyckats öppna dig. Klassens kinderägg är Julian. Det är skruvade.